Vik-TV presenteras av Elias Ekström kliver in på lån från Örebro. Hur kommer det sig att ni vill ha in honom här? Nej, men det är en jättebra spelare. Han är en riktig lagspelare. Han är snabb på rören, han jobbar hårt. Han har en offensiv uppsida som jag tror att vi kanske kan få igång lite mer än vad han har lyckats med i SHL den sista tiden. Så att, det ska bli intressant, och det var en chans som vi fick och som vi inte kan låta rinna mellan händerna. Så att det känns jättebra. Och vilken roll kommer han få i Västerås då i nuläget? Ja, men vi kommer köra han i en offensiv roll på topp 6 någonstans. Där tränarna får tala om vad han ska spela. Men han kommer få en roll framskjuten hos oss. Och själva låneupplägget med Örebro då, hur ser det ut där? Ja, men det är lite tills vidare. Vi börjar här med 5 matcher och sen ska vi ta en avstämning. Så får vi se lite längre fram hur det ser ut helt enkelt. Utan det är ingenting som jag kan säga någonting om i dagsläget. Hur fort gick det här då? När fick du reda på att du skulle bli utlånad? Nej, det var väl en ganska snabb process egentligen. Jag började väl för några dagar sedan och lite snack sådär. Men ja, det blev väl helt klart igår, så kul att vara här. Och vad vet du om Västerås då? För det finns ju lite släkthistorik med klubben här. Jag vet väl inte allt mycket egentligen, men jag har varit och kollat någon match här förut när min farbror spelade. Så ja, det är väl den koll jag har egentligen. Har han sagt någonting om Vik, eller har du ens hunnit prata med honom om det här? Nej, jag har inte hunnit prata så mycket. Mer än att han ska ner på matchen ikväll. Ja, men att kolla. Så det har varit bra timing. Så, ja. Och vad är du för typ av spelare då? Nej, jag skulle spela, eller säga att jag är en hårt jobbande spelare med bra spelsinne. Gillar att göra mina lagkamrater bättre. Bra passningsspelare. Du har ju blivit utlånad en gång tidigare till BIK Karlskoga då. Hur är det att kastas in i en helt ny miljö så här på en gång? Det är väl klart att det blir mycket nytt och nya intryck och sådär. Men det är ganska lätt ändå. Hockeyvärlden är ju rätt lika ändå. Så det är ganska lätt att komma in i laget fort och så. Nej, men det ska bara bli kul där. Och det finns ju lite bekanta ansikten här från Örebro. Sportchefen, fystränaren och även Svante. Ja, det är kul att man har lite ansikten som man känner igen. Så blir lite lättare att komma in i laget då. Så, ja. Och du kastas ju in då direkt här mot AIK ikväll. Vad har du för tankar inför det då? Nej, men att det kommer bli en rolig och tuff match. AIK har väl varit ett bra lag här i början. Så det kommer bli en bra rolig match en fredag kväll. Så det blir inte bättre. Ingen såg det där. Oj, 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 oj. Fy fan, vad kul. Jaha.